jag vet inte. Jo, vi ska köra kanonen. Hur ska jag göra det att vi ska komma till? Ja, det är riktigt. Det är det inte jag spelat lite. Eller kan man göra det? Ja, mer eller kan. Nej, det är säkert sjuk. Alltså just så här. Shit. Good luck, Levi. Good luck. Holy shit, vi ser det här. En shit är det här uppe, ja? Yeah. Alright, my turn. Du. Hello. We're okay. Tack. Vi är väl nummer 2. Okej. Så det är ju det riktigt alltid sknött någon då. Ja. Nej. Vi klarar det, okej. Jag kan faktiskt. Nej. Det ska vi lägga pinnen? Ja, det. Alltid för högt. Nej, för högt. Men kanske lite ner då. Ja, det är som handla. Holy shit! Hello! Shit, det var du är failure as well. What? Är så skumt. Du är så fucking failure. Shame. I'm just gonna drown. I'm just gonna go here. You're just gonna drown. I'm just gonna drown. Du fucking hate that man. Oh, fuck you. What? Strukturerna du kör, man. Du visste matcha med det då. Jag kan börja. Okej, men lägga så skumt. Det här hasch. Wow. Kan jag hoppas det stort då, my god. Jag ska det heja. Oh my god, du fuck kunde du göra det för? Kanske lägga ägg nu. Shit, allt för högt. Nej, nej, jag sätter nu. Ni är uppe här. Ja. Jag vinklar. Jag hoppas du får fucka upp nästa för. Ja. Skit han då. Alla kunde inte göra bättre skott då. Du kunde inte göra bättre. What the fuck är jag? Okej, Okej. I know it because ska göra det. I do. Such shame. Här. Ska vi. Det är av som padlar va? Nej. Jag väntar med. Det är så jag känner de rink och kanalband. Nej, jag vill inte sagt det. Det är ringast. Ja, inte ringast. Ja, det är nog precis man ska räka eller vad? Men det är lätt. Du ska flytta till Louis. Här var det akkurat vid sidan. Jag bara minns att sikta ner. Det är blev vi sikta upp ett. Det är så väl. Lång ner. Det blir nästan just för like ner. Helt för like ner. Sperm. Boom! Bullseye! Woo! You dive in the yeah. Hit your cannonball. 2 count. Det blir det med launch över det med det där. Nej. Jag provar flit lite. Nej, jag fick. Flit. Okej, ganska shit. Lite kamera till där sen. Lite kamera. Hopp över. Du klarar det. Ska halta oj, fuck sake. Here we go. Pega, känn. Ja, jag hoppas att jag klarar det. Jag låg upp på halv. Okej, det är det. Okej. Tack där spör. Han var så mycket lite jag var helt snöboll. Ska vi lägga en kapp?
Fucking snöjder. Okej, Gary, vi ska börja för metal cap till cool där. Jag var så. Ja, fast det är att det gör så. Men det check för det inte lägga. Och det säger vi och känner jag. Vad är det? Oj, det står det. No! What? Kom du orda med mig? Go fuck. What's happening? Okej. Nej. Här då. Ja, det var ju något för att komma. Tack. Det öppnade. Ja, chilla. Glitch. Men jag det är så invecklar vi såna Loch Ness monster. Vi finner det. Fuck sake man. Hända vi. Ja, hända. Nu är det. Nu ska vi göra det. Nu är det. Tack. Oh my god! Det är inte för ofta nu. Kom igen. Jag har inte med. Mega. Det är så kul. Oh my god. Och det är så bench. Fuck are you as good? Come on. Okay. Fight this time. Oh no. Here we go! Ow! Are you kidding me? Are you kidding me, brother? Why are you all so useless? Du är not fan, vi känns som dig. Stämmade. Well, I can't go soon. Det är latta. Bara Jesper. Bara latta vi Loch Ness och kör. Att så på det där. Ja, bara kör där i dag. Släta du kör det. Fuck snart. Det är inget Rock the wheel and new button först. Åh, jättefint. Jag har Loch Ness och jag har allt ska jag köra. Det är bra. Good job. Ja, där kan man gärna köra. Mer då. No? Get up, you stupid animal! This is whiteboard. To prova är. Det är bara bra. Och styr, då styr det här. Jag vet gott på sån riktiga smation. Nope. Du ska lägga som är som backflippa. Ja, jag spalt Mario Fair. Ich bin für den Jag har inte bara wisdom. brukade åttan. Klad åttan har stått här. Okej. Stått där. Fuck sake. Han ringer styr. Ja. Men det är det som var också. Jag vet inte vad det är. Vi måste. Jag vet. Ja, ska sikta. Fuck. Sikta halsen nu. I det här. No! Donk! Störst smash jag fann. Animal abuse. I don't care. Shit. Man kan inte göra det. Man kan inte göra det. Were you stupid ass? You can do this. Vi gör det där. Bra, få den väldigt. Turn around, baby. Fuck you. Okay. Now we knock. Okay. We can do this. Störtle. We can do this, isn't it? Fucking this pigeon breakas du där. Driftar. Ner. Get down with the groove. Oh my god, this is something. Nej. Jag tror vi hoppar nästa för dig. Okej, Gary. Får jag? Yeah, så nice. Yeah! Okej. Let's go. Det är ju det där. Jag vet inte hur det gör det. I'm alive, brother. Vi är instrumental och man vet det. Ja, det är ju så. Är det? Du är först en lirare. Tror jag hoppas Sverige är 23 minuter. Ja, jag svär. Men nu får vi bara. Nej, fuck, Ferdinand.
Okej, det måste jag göra. Bara värre. jag Du tacka- fuckar ju upp. Ah, här. Är det då? Ja. Okej. Jag tycker ni all mat på då att köpa. Jag vet inte. Nej, det är inte någon annan. Hon blir överhuvudtaget. Nej. Det är det. Look at that. Look at you go.